Friberg allihop till Viktor Gaddefors. Ett väldigt vackert spel. Hilliard, Uppsala plockar upp. Inte för att sno bollen, mer för att bromsa ner spelet. Det går inte alls bra. Allihop från Fredrik Andersson till Giles Smith. Mycket boll går genom Axel Nordström här nu. Hittar en crosspass till Ryskarter som prövar sin andra raka trea och sätter den. Och då har vi en timeout för Borås. Hilliard. Bra spelat Marin Mornar. Så går man inside igen. Och det där gör man väldigt enkelt. Till Nordström. Bra bollrörelse. Rickard Eriksson öppen trea i hörnet. Han sätter den också. Mycket bra. Delad boll som vi brukar säga. Hilliard. Oj vad han lurar. Han har snackos. Hon slår ut med händerna och säger vad ska jag göra. Till Axel Nordström som väntar på dubblingen. Han har större Bisping mot sig. Nu kommer inte den. Nu vänder han. Åh herregud vad stark han är. Imponerande Axel Nordström. Imponerande mot större Bisping. Nu spelar stående även för Uppsala. Slarvig passning av Rickard Eriksson. Här kommer Marin Mornar och då har vi en lugn. Hilliard igen hela vägen. Axel Nordqvist sitter med och tar även den här defensiva returen. Och nu vill man attackera. Ryskarter, han prövar en trea igen och han sätter den. Och nu har vi timeout från Borås mot Fredrik Andersson. Här gör han bra, han går hela vägen. Men Mornar blockar det där fint. Skrina Mornar igen som rullar till korgen. Där gör Andreas Persson bra. I obalans sätter han två poäng. Och vi har slut på den tredje kvarten. Mer aggressivitet från Borås nu. Crosspassning till Gaddefors. Prövar en trea. Sätter sin tredje trea. Viktor Gaddefors. Bra passning till Brett Bisping. Det var mycket bättre när de går ut och spelar försvar. Hilliard här. Nu blir det jobbigt. Nu blir det jobbigt för Manos Nackos. Tufft. Oj. Anel Sekovic. Riktigt bra gjort av honom. Ska igenom en eloge för ett uttagningen. Både defensivt och offensivt. Hilliard. Prövar en trea. Jajamensan. Och nu är hemma laget i fatt. Hilliard kommer spela en mot en här mot Axel Nordström. Kickar till Andreas Persson. Nu upp en trea som han sätter. Och vi har en helt jämn match med 1-10 kvar. Oj vad stillastående, avvaktande Gaddefors. Här kommer dubblingen och Axel Nordström. Och dessutom en fall på Nimrod Hilliard igen den här låga positionen. Det är det som ska komma till skott och det här gör Uppsala bra. Nu skulle man kunna faula, man får inte släppa Sigurdsson på den trean som missar den. Och Anne Sekovic tar returen och Uppsala mot alla odds vinner den andra, sin andra match i årets liga när man besegrar Borås Basket med 3 poäng, 82-79.